Varför ni har dåliga nyheter? Zero bild. Vi ska köra zero bild. Jag får inte bygga. Det är så tråkigt. Inte bygga. Ja. Det är tråkigt. Ja, men då kör vi utan att bygga. Kul. Där borta har jag planterat en fruktgrej. Så där vill jag landa. Jag har planterat lite där. Jag vill plantera. Jag vill ha bra loot. Det är därför jag kommer landa där. Men det är omöjligt att vinna. Jag har aldrig vunnit en zero-bild någonsin. Aldrig. Någonsin vunnit en zero-bild. Eller jo, en eller två tror jag faktiskt. Nej, en. Kanske vunnit en. Jag är inte säker. Jag vet inte. Den är min. Ser ni? Det växer. Nu såg jag alla dem. Ser ni? Gratis. DNA. Sjukt. Då får den vara kvar där då. Nu är jag beredd för fight. Ja, men jag har bra loot tycker jag, blå. Jag märkte ingenting. Just det, vi ser Robin. Nu. Helig. Nu. Jag behöver hjälp. Wow. Hej. Oj. Smart. Nu när jag skulle ta minis var det smart. Vapen bara, chillar. Rånar han. Ska också lägga upp den här.
den så. Nu är nästan bara lila loot. Nu en till. Man kan bara ha en. Den sparas i matchen. Men det känns som att det är mystiskt. Oh shit, jag sa ju att det var mystiskt, men den är död. Den är slag på mig. Då sticker vi till tiltet. Just det, jag kan inte bygga. Nu rip. Stegrar. Just det, jag kan inte bygga. Jag kan inte bygga nu. Jag kan inte ta fall damage. Yes. Tack. Alltså jag kan ju inte bygga, det är det som är så drygt. Nu är min challenge att jag inte kunna bygga. Omöjligt. Om man inte kan bygga, bara att man inte kan, då är det väl bra att köra här. Det är bra att kunna öva. Vart är den där nubiska klåpan? Är du? Men de verkar gilla att man inte kan bygga. Det är mer. Usch, usch, usch. Ja. Så 2 kills. Alltså jag sticker nu alltså. Dig, du där kan jag lida på det. Jag vet inte om man rider snabbt på den här, men jag vill veta. Den här är jättelångsam.
rifta dem. Det är problem när stormen kommer nu när man inte kan bygga. Kan jag vinna utan att bygga? Challenge. En match. Ett försök. Kan man vinna utan att bygga? Tror jag faktiskt att man inte kan. Det där är en Fortnite-nörd. Låg, han har ett HP. Han är cracked. Snart. Döda hans äckliga gris. Döda. Det är lätt att döda folk när de inte kan bygga i alla fall. Tänk om bara en person kunde bygga. Yes, det gick sönder. Och jag kommer gå sönder nu. Jag går i små bitar av stormen. Hur sad. Inte cringe, hur savage. Eftersom jag måste ha lite skydd. Jag måste kunna... Ingen får se mig nu när man inte kan bygga. Kommer bara märka vart jag är när jag dödar dem. Hjälpa dem. Åh just det, jag kan inte. Det är inte smart. Om man ska vara med. Om man ska ha en video på min kanal ska man vara smart. Det är därför jag gör en video nu där jag tänker smart. Jag tror det är omöjligt att vinna. What the f***? Oh. Vart är du din lilla apa? Var det allt för den videon? Det går inte att vinna med äckliga serobin.